Hej, jag heter Anders och jobbar som studie- och yrkesvägledare för gymnasium.se. Och nu är jag tillbaka och svarar på ytterligare en videofråga. Och det blir även sista videofrågan här innan det blir lite sommaruppehåll på sajten. Och exakt vad som gäller under det sommaruppehållet kan ni gå in och se på hemsidan. Men i och med att några har fått sitt gymnasieantagningsbesked nu och några börjar få det här de kommande veckorna, så är det flera som har hört av sig undrar hur reservantagningen funkar. Och reservantagningen finns ju till för de som inte kommer in på sitt förstahandsval. Och om du inte kommer in på ditt förstahandsval så kan det vara så att du blir erbjuden plats att stå som reserv till något av dina högre placerade val. Så exempelvis om det är den skola du har sökt in i på första plats, att du inte riktigt kom in där, men du kom in på skolan du har sökt i andra plats, så kan du välja att stå kvar som reserv till den första skolan. Och vad som händer då är att om någon elev väljer att tacka nej till sin plats högre upp, så kommer reserven antas i turordning. Och det man behöver tänka på här är att om du väljer att tacka ja till att stå som reserv och du senare kommer in, till exempel under juli, augusti eller september månad, så kommer du automatiskt placeras in i ditt högre val och det valet har kommit in på stryks. Så tänk gärna på det när ni har fått beskedet och hur ni vill göra. Det var sista frågan för mig här inför sommaren, så nu vill jag passa på att önska alla en trevlig sommar och på återseende, återhörande till hösten. Tack och hej!